Tjena, Mr. Swede här igen. Nu är det dags att prova mera gin. Vi har ju tidigare testat den amerikanska som är ganska mild i smaken. Och just den här hade ju drag av nejlika, så den passar ju väldigt bra till jul. Men god annars också. Och den engelska är ju klassisk med enbär. Men den här hade lite för mycket spritsmak för min smak. Men finns det ju inget mellanting som har den klassiska enbärsmaken men ändå är så mild? Jo då, en svensk gin. Number One Premium Dry Gin. Företaget heter Number One och ligger i Vänersborg. Och den här ginen, den är trippeldestillerad. Får se om det blir någon skillnad. Och den är kanske inte syns så bra, men den är ljusblå i framtoningen. Det kan ju vara lite trevligt kanske. Men beviset sitter ju i smaken. Och doften. Ja, det doftar ju gin i alla fall. Karaktäristisk enbärsdoft. Men är den lika spritig som Gibsons? Mm. Den är ju klart mjukare än Gibsons, lite mindre spritsmak. Men som alla, vad ska jag säga, europeiska ginner, så den vinner inte på att drickas rent. Så därför kör vi lite tonic. Och det ska vara Indian tonic, tycker jag. För funkar åt det brittiska imperiet i 200 år, så duger åt mig. Vilken skillnad. Tonicen tar ju bort den här distinkta lilla spritsmaken som finns och lämnar kvar en mjuk och fin smak av enbär. Och den här finns ju inte i det vanliga utbudet, utan den måste beställas. Förut köpte den på kryssningar och sånt, men nu har det inte varit kryssning på ett bra tag, så att, men den kanske finns på olika rederier. Men vi måste prova en annan utstyrsel också. Det är många som har klagat på att jag inte använder grape tonic, men det är inte riktigt min smak. Jag tycker det blir lite för läskeblaskigt. Men vi tar det också. Kanske lite. Så det blir bättre. Ja, det smakar ju grape. Lite för mycket. Nej, jag håller mig till Indian tonic. Men Number One gin. Svenskt, köp svenskt. Och som sagt, den ljusblåa tonen gör ju att det ser lite festligt ut.